Goed. Dan gaat het goed. Zie je dan ook zo'n sjaap mee te ben? Emily zit er puzzelen. Met Lila. Nu krigar jag. Vilken var godast? Vilket tror ni var godast? De hör inte ihop. Den. Vilka? Den. Nej, de var inte goda. Den här kanske är godare. Du vet att du måste äta upp alla. De var inte heller god. Här kommer godast. Ja. Det är jävla fett. Men det här vill inte jag ha. Nej men. Den här var godast. Det var äckliga. Sen kommer jag att dricka dem i alla fall.